Hej och välkommen till Fredagssoffan. Jag heter Charlotte Olsson och jobbar på Statskansliet Kommunikation. Idag har vi Jonathan Snygg här från Dataservice. Välkommen, ja. Jonathan. Tackar. Förutom att få reda på mer om Jonathan så kommer vi att prata om förberedelser man kan göra inför att man ska gå över till den nya IT-plattformen. Men först är jag lite nyfiken på, vilken är din titel? IT-tekniker. Ja. Nu håller du ju på med att jobba i teamet bakom som gör migrerar användare, men vad gör du i vanliga fall? Sitter i service desk oftast. Så du är 7600? Jajamän. Ja. Är folk tokigt frustrerade när de ringer eller är det... Nej, de flesta löser det bra. Hyfsat? Ja. Ja. Okej, vad har du för utbildning? Systemutvecklare i grunden. Okej, Vad läste du det då? I Varberg. Ja, var det bra? Ja, bra utbildning. Ja. Ja. Hur kommer det sig att du valde det och jobbar med det yrket du har nu? Jag jobbar lite med det också, jag har ett eget företag. Okej. Men jag ville väl gå lite mer åt tekniksidan då. Ja. Så. Är du teknikintresserad i grunden eller hur? Ja, det är väl. Hur blev yrkesvalet som du blev? Nej, jag har alltid gillat teknik så det blev rätt automatiskt. Ja. Ja. Mm. Bor du i Borås? Ja. Numera. Jag bodde i Varberg där några år då. Ja. Jag har flyttat tillbaka. Mm. Ligger skolan centralt? Ja, den ligger precis när man kommer in i Varberg. Okej. Okay. Ja, det är en ganska trevlig start. Ja, jo, det är nog bra. På sommaren i alla fall. Ja, ja, det är blåsigt annars. Ja, men du, när ni åker ut, ni är ju ett helt team som åker ut. Ja, precis. Till olika arbetsplatser. Vad är det som händer på den dagen då när ni kommer dit? Ja, då är det ju, nu kommer det vara 3 stycken migrationstekniker då. Mm. Som går omkring och sätter på installationen på datorn då. Mm. Det tar ungefär 45 minuter till 1,5 timme. Mm. Och under per tiden, dator då? Ja, per dator. Mm. Ja. Mm. Och under tiden då så håller jag eller min kollega Johan Arvidsson från Service Desk också då en liten information om det nya systemet. Mm. Där vi går igenom det viktigaste. Hur den nya menyn ser ut och hur det nya mailsystemet ser ut och lite annan snabb information. Mm. Det är stor skillnad hur själva menyn ser ut. Det är väl det som är den största skillnaden. Mm. Där folk börjar bli lite oroliga. Ja, men det är inte så... Nej, det var nästan inga frågor alls på den efter vi har varit ute och migrerat då. Nej. Mm. Men då kan det ju betyda att jag får vänta lite grann innan det blir min tur, antar jag. För att visst är det så att ni går ut till en arbetsplats, ja, liksom, en fysisk? Själva installationen sätter de ju på alla samtidigt nästan. Okej. Okay. Mm. Men sen så kan man ju få vänta lite efter då. Ja. Det tar lite olika tid beroende på datorn och nätet då. Mm. Och sen efter så kommer vi ut då. Och då kommer vi till en och en. Men då är vi ju 4 stycken så det går ju rätt fort. Ja. Och kolla så att alla kommer igång med deras mail och standardprogrammen i alla fall. Mm. Så man behöver inte oroa sig för att man liksom inte ska, för det vet man ju när man gör bara en vanlig uppdatering att det kan bli lite krångel. Men ni ser liksom till att det är väl basala grejerna i alla fall igång efteråt. Mm. Annars tar vi nästan alltid kontakt med Service Desk direkt då, om det är något problem med den användaren så... Mm. Gör ett ärende direkt. Mm. Har det varit några, för ni har ju gjort 2 pilotgrupper hittills. Mm. Har det varit några speciella problem? Det är några program som har strulat någon gång bara. Mm. Men det är förhoppningsvis löst nu. Ja. Ja. Ja, det är ju därför man har piloter. Ja, jajamän. Men det är på måndag, det kör igång på riktigt. Ja, ha? Då är det cirka 80 användare om dagen. Oj, ja, det är många. Ja, mm. Får vi att göra. Ja, verkligen. Men ni kör även påskveckan och så? Ja. Efter och före påsk? Ja, men. Mm.
Den här tiden som är bokad då, 4 timmar är det väl? Ja, som man ska precis. Ha. Behöver jag vara tillgänglig då eller kan jag boka Ja, möten och sånt? vi ser helst att användarna är på plats då. Mm. För att vi ska kunna se till så att de verkligen kommer igång. Ja. Mm. Efteråt då med alla ja. Sina program och sådär. Ja, precis. Mm. Annars om de inte är på plats så lämnar vi en lapp hur man gör och så. Mm. Och sen så finns det ju på 76.00 då. Mm. Men allra bäst är om man är på plats. Okej. Okay. Mm. Hur kan jag förbereda mig? Jag vet ju att det finns ett utbildningsprogram som jag kan gå. Men jag antar att det finns andra sätt som jag behöver, ja, jag behöver tänka på. Vi ser helst att alla användare sparar över alla sina dokument på H-kolon då. Mm. Om man skulle ha någonting på något annat ställe. För då ligger det säkert så att man inte kan tappa det då. Okej, H-kolon är samma som hemmakatalogen. Ja, precis. Mm. Om man har en bärbar dator... Då är det väl lite fler grejer man måste fundera på att spara över, eller? Nej, då är det extra viktigt att man sparar allt på H. Okej. Det är på skrivbordet och så försvinner annars helt enkelt. Mm. Ja, det kanske man inte alls vill. Men det är alla IT-samordnare går ut med den infon också sen innan. Så det brukar lösa sig. Det är ingen som har problem med den, tror jag inte. Nej, ja, det är bra. Jag har ju hört att man inte får stänga av sin dator den här sista veckan innan. Nej, eller den ska helst vara på en hel vecka, dag och natt då. Okej. Okay. Den sista veckan för att våra nätverkstekniker då ska kunna hitta porten som den sitter i. Mm. För den behöver också nämligen ändras nu inför migreringen då så att det blir rätt nät. Okej. Okay. Men om man har en bärbar dator, då måste man se till att den är ikopplad? Ja, eller? Helst. Ja, hela veckan? Eller? Ja, eller i alla fall. Så mycket det går, helt enkelt. Mm. Är det något annat man behöver göra? Tänker du? Inte så innan direkt. Ja, men man får gärna göra EMU-arbetaren då. Ja, för den hjälper rätt mycket. Man lär sig framförallt hur menyn och mejlen funkar innan. Så det är bra att ha gjort. Mm. Bra tillfälle att städa upp i gammalt skräp också. Ja. Ja. Efteråt då? Vad behöver jag tänka på när det väl är klart? Ja, då är det... Om jag får några problem till exempel, vad vänder jag mig? Då är det ju fortfarande 76.00. Ja. Och då är det val 1. Man har numera två val när man ringer 76.00. Då. Val 1 är för migrerade användare och val 2 är för gamla XP-användare. Okej, okay. Så att bara man gör det så får man de som är bäst på det nya. Ja. Mm. Annars så kopplar vi om det blir fel. Ja, ja. Men det är ju klart. Om det kan gå lite fortare är det lite bättre. Ja. Hur vet jag att det är min tur då? Att det är nu kommer ni till oss? Framförallt så har vi en lista på internetet då. Där man kan se en ungefärlig planering i alla fall. Ja. Och där borde alla stadsdelar vara med och alla områden. Mm. Man kan även prata med sin IT-ansvariga då. Mm. Eller IT-samordnare. Mm. Som de ska ha all information också. Om man har några frågor och så. Jag är på gång här snart. Så att jag vet ju att man får ett mejl ungefär 4 veckor innan. Och sen... Ja, 3 till 4 veckor innan. Och sen får man en vecka innan då. Ja. Och det är från och med det mejlet vi vill att datorn ska vara på då. Ja. Okej. Okay. Ja, men det var... Finns det några möjligheter till kortkommando och genvägar och sånt där? Det har vi på informationsmötet, har vi en sån här meny där vi har skrivit ut lite kortkommandon och lite bra att veta som vi delar ut på den här informationsträffen då. Ja. Så det är en anledning. Så man får en egen sån då i handen? Ja, man får en egen sån. Ja, vad bra. Och den är rätt användbar för det finns rätt många bra kortkommandon och så. Mm. Till exempel för att låsa datorn, komma till skrivbordet och så. Ja, okej. Okay. Så finns det ju information på intranätet också har jag sett. Ja. Mm. Jag tror till och med att den här ligger där någonstans. Mm. Ja.
Är det något mer som vi ska säga om det? Som du tänker? Är det roligt? Ja, jag tycker det är väldigt roligt. Ja. Åka ut och träffa lite folk och så. Ja. Ja, det är väl 10 veckor framåt nu som ni ska hålla på? Ända fram till sommaren? Ja, fram till midsommar. Ja. Så vi har att göra. Ja, men härligt. Ja. Tack så jättemycket. Ja, tack själv.